50. See ya. Fem, fyra, tre, två, ett. Kör! Start 40, höger 5, 80. Vänster 4, minus 40. Höger 6, 40. Höger 4, plus 40. Lyft i höger 3, lyft i höger 3, 60. Vänster 5 minus över litet krön 60, höger 6 över krön 100. Vänster 3 öppna halvlång över krön 30, höger 3 minus 60. Höger 4 över krön 30. Vänster 3 plus här 80. Höger 5 minus öppnar till krön 40. Höger 3 till höger 5 över litet krön 200. Litet krön i höger 5 150. Pass höger 4 plus 40. Vänster 3 minus. Vänster 3 minus 50. Höger 2 80. Höger 2 80. Vänster 5, nyper 1 i vägskäl på asfalt, hinder, inner, dikytor. Bra. Krön 80. Vänster 1 i vägskäl, grus, hinder, inner, dikytor. Den löper på lite här. 120. Höger 4, 80. Höger 5 minus 80. Vänster 6 30. Höger 4 minus sten inner till vänster 3 40. Höger 4 minus 120. Höger 4 plus till vänster 3 120. Till vänster 3. Höger 5 minus över litet krön 80. Höger 5 minus 40, vänster 4, 40, höger 2 plus sten inner, till vänster 3 halvlång, öppna över krön, höger 5 minus 60, höger 3 minus över krön halvlång, 40, pass, vänster, höger 4 till osynlig vänster 2 minus, osynlig vänster 2 minus. 40. Vänster 4 till höger 5, 100. Vänster 5 minus till vänster 4, 120. Krön i vänster 4, 60. Pass krön till vänster 2 lucka, vänster 2 lucka 80. Krön i höger 3 minus sten inner 80. Höger 2, höger 2 feldoserad stenytter 50. Höger 4 40. Vänster 5, 5 minus 120. Höger 5 80. Höger 5 över sprätt 50. Krön 120. Krön i vänster 4 minus, krön i vänster 4 minus lucka 50. Krön till höger 3, höger 3 50. Höger 4 minus öppnar över krön 150. Stort krön 40. Krön till vänster 4 över krön nyper minus, vänster 4 nyper minus 200. Höger 3 minus 40. Vänster 4 minus lång 40. Vänster 3 min öppnar nyper minus 40. Höger 3 nyper minus här, ja, 40. Vänster 4 över krön 30.
Höger 4 halvlång 50. Krön till vänster 3 minus, vänster 3 minus 80. 40, höger 3 minus 40. Vänster 3 till höger 3 plus 120. Vänster 2 nöj på minus. Brett här, den nöj på minus här. Kom igen. Kom igen, kom igen. 250. Höger 4 plus extra lång. Bara håll i, bara håll i. 50 mål, 200. Kom igen, kom igen, bara kom igen. Bara kom igen. Yes, yes, yes. Kom igen, kom igen. Ja! Yeah.